Hej och välkommen till en helt ny video här på min kanal. I denna video så tänkte jag göra en liten hur jag känner video. Och jag antar att eftersom jag inte gjort något sånt här liknande förr, så jag antar att det här blir del 1. Det kan bli så att det blir mer delar av den här där jag berättar lite om sånt. Vi kör igång direkt helt enkelt bara. Nu är det så här att jag har så här en stor hobby för gaming, YouTube, recording, redigering och lite andra sånt där som har gått. Jag har lite foto och sånt, och när liksom nämner priser liksom till folk helt enkelt liksom, man säger typ så här att kanske en dator till exempel, vill jag leka att jag vill ha en dator och den kostar 30 000. Så vi leker det bara då. Och då så säger folk så här: nej, men köp inte det är onödiga pengar liksom. Det är ingenting liksom sånt liksom. Jag kan säga så här att jag jämför typ så här, när jag ser liksom folk köpa bilar liksom för 100-200 000 liksom, då tänker jag samma sak om dem. Bara för att de har intresse för typ så här, du vet här att det här scenariot med att de har intresse för bilar, jag har intresse för gaming, dator, redigering och så vidare. Vilket då att köpa en dator för kanske 30-40 000, det är värt för min del. Som att jag håller på så mycket med det här, och det är ett av mina enda intressen jag har faktiskt. Men jag ska vara ärlig, de här få intressen jag har är faktiskt nästan de enda jag faktiskt har. Och att då någon kommer och säger såhär, men det där är inte värt det, köp inte en dator för 30 000. Nej, men alltså visst, alltså, jag kan köpa en skitdålig dator. Hashtag har den nu. Och som inte knappt inte funkar till någonting, som skriver liksom, det går bra liksom. Men liksom, jag vill att det ska bli så bra. Jag vill att min professionell ska evolvera sig och bli så professionell som bra, och bra som möjligt. Så att det kan bli någonting av den liksom. Och typ såhär, ja, mitt drömyrke just nu, det är att hålla på med YouTube. Jag vill hålla på och göra videos. Jag vill ha något exklusivt att visa liksom, med bra kvalitet och bra inspelning och sånt där liksom. Jag vill kunna visa i många år nu liksom, jag kollar på datorer, så jag vill ha ett framtid liksom och drömt mig vidare liksom. En gång så var det en dator som heter Predator, Acer Predator, och vilket kostade nästan 100 000 spänn. Det är ungefär samma princip som att köpa en bil liksom. Det håller i princip samma sak också liksom, typ så här, folk kanske just nu som kommer på videon kanske tänker, varför jämför du en dator med en bil? Hur helvete tänker du? Då känner jag så här att, fine, du har en extremt bra hobby för bilar. Fine, sure, varför inte liksom, det är ditt ansvar. Men jag har inget intresse av bilar. Jag är nöjd med bil bara den går framåt helt enkelt. Alltså visst, alltså, jag har en drömbil också, det har jag faktiskt. Men alltså, jag föredrar gaming, för där vet jag att jag kan det mesta inom gaming och sådär. Och det blir helt enkelt bra så. Men en sak faktiskt jag stömer så otroligt jävla mycket på, det är när folk säger, nej men det är värdelöst att köpa dator för så mycket pengar. Priser för datorer för tiden är extrema, ja jag vet, fine, det är det. Men när jag köper datorer liksom, då försöker jag se till så att jag kommer på rea och något sånt liksom, för att kunna bli så billigt som möjligt, så inte ska kunna behöva göra så stora jävla utkaster. Så den där 90 000 datorn hade aldrig haft råd med, kan jag känna. Jag hade aldrig haft råd med den överhuvudtaget faktiskt. Det är mer eller mindre en dröm helt enkelt. Jag stämmer så mycket för att typ, folk liksom säger så här, nej men vi tar och köper Lego för 1 300 spänn. Vi tar och köper en symaskin för 10 000 spänn. Och så vidare liksom. Så det är några saker liksom, få saker liksom som... Så någon kanske har hobby för symaskin, någon kanske har hobby för Lego, någon kanske har hobby för bilar och så. Inte jag har inte något av det där, jag har gaming. Jag gaming hobby liksom. Jag gillar datorer och sånt, och när de säger typ att de är värdelösa och jag inte har någon användning för den, utan att bil, symaskin och sådana saker liksom, då har jag användning för i framtiden. Men vad fan vet ni? Tänk om jag börjar jobba med typ så här datorer i framtiden. Så tänk om jag typ skulle lyckas med YouTube och komma liksom vidare och tjäna pengar på det. Då behöver jag ju en dator. Det är det jag lever på liksom. Så det är en sak jag hatar liksom. Vad tjänar man på att åka en bil? Alltså jag säger inte att alla som köper datorer, så säger inte att alla lyckas. Som YouTuber måste man ha någonting specifikt att visa som folk gillar att titta på. Jag diskuterar ju mest på den här kanalen då i alla fall. Så vi diskuterar mycket om psykisk ohälsa, mycket om socialtjänsten och mycket om liknande sådana saker liksom. Alltså jag har inga ord för det här. Alltså jag blir så jävla arg och aggressiv, eller sur och arg, och för att inte folk liksom förstår att bara för att de inte tycker om datorer och säger att det är värdelöst liksom. Alltså, vissa personer liksom kan faktiskt tjäna, om man har bra material nog så kan man faktiskt tjäna ganska bra via YouTube eller andra sådana saker också. Liksom podcasters, YouTubers, whatever liksom. Om man har tur liksom och har något intressant och sånt, då lyckas man faktiskt. Och man har nog i stort intresse för det, då lyckas man komma vidare med det där. Men om man köper en dator, bara tror att direkt man köper en dator liksom att man kommer komma vidare då. Det går inte. Då ska man inte hålla på med det här liksom, för att YouTube liksom, det krävs mycket tålamod för att man ska kunna komma vidare. Man måste ha något material också som folk kommer gilla liksom. Typ. Jag vet ju av egen erfarenhet att det kommer alltid finnas någon som gillar det man gör. Det kommer alltid finnas folk som hatar det man gör. Och på så sätt så måste man ju förstå att alla tycker inte lika.
Så där måste man hitta ett koncept som folk gillar, som många personer gillar, kanske 100,000 personer gillar liksom. Om man är svensk youtuber, till exempel bara svensk youtuber då, kan vara vilket språk som helst, bara prata det språket man själv talar. Till exempel om jag skulle bara tala svenska, fast jag är på nacken av Niklas Persson, så skulle jag kanske, så skulle max kunna få, hur många personer är det i Sverige? Se, 10 miljoner invånare i Sverige just nu kanske. Kanske få 10 miljoner subscribe som mest för att tala svenska. Bakom det liksom, så kanske man kan dra bort några 100,000 eller några miljoner på det. Och då kanske jag får upp till... A few moments later. Då kanske jag får typ, till exempel 400,000 prenumeranter om man pratar svenska liksom. Om jag pratar engelska på någon kanal, då fördubblar jag den där chansen och kanske får ännu mer subscribers. Så kanske jag har typ så här, kanske 2-3 miljoner i slutet där när jag håller på med YouTube. Och eller whatever, podcasters, eller what the hell. Alla lyckas olika med olika saker. Och jag tänkte att jag ska säga att jag ska se till så att jag lyckas med YouTube, podcasters eller något sånt där, så att jag kan ha någon användning för dator och sånt liksom, och skulle skaffa någonting sånt liksom. Då hade jag ju självklart, om jag hade skaffat någonting sånt liksom, då hade jag självklart gjort, eller sett till så att jag faktiskt hade kunnat tjäna på det slutet. Och skulle gå totalt åt helvete då liksom, då hade jag bara kunnat sålt det. Ungefär samma som en bil. Man kan sälja om inte man är nöjd. Som sagt var, alla olika intressen, alla kommer inte tycka lika någon gång liksom. Finns alltid någon som kommer inte tycka om det man gör, som sagt var. Jag försöker dagligen liksom ignorera folk som säger att det är totalt värdelöst att man skulle köpa dator, gaming-saker och så vidare liksom. Jag försöker ignorera det totalt ut, totalt in liksom. Om jag någon gång får chansen att köpa någonting sånt här liksom, då skulle jag ta den chansen. Jag hade gjort det. Men jag kan inte nu, för jag har inga pengar. Och jag tror att vi aldrig får heller, för den delen. Det är som att jag mår inte bra. Den historien jag hört, och ni förstår nog vad jag säger liksom, att jag lever psykisk ohälsa och jag klarar knappt av att resa mig upp en vacker dag. Det kommer komma upp en liten video mer där jag pratar om det snart, har jag tänkt framöver här. Jag vet inte vilken dag ännu, men det kommer nog komma någon dag framöver där jag pratar mer om det där. Men innan jag blir farlig nu och blir sur och bara otrevlig under resten av dagen, så ska jag avsluta den här videon. Så tack för att ni kollade, jag hoppas att ni gillar den. I så fall tryck tummen upp, gilla inte tryck tummen ner. Annars gilla, dela, kommentera, prenumerera och tryck på lilla ringklockan till höger om prenumerationsknappen, så hörs vi i framkommande video eller live. Ha det bra! Hej!